kvinnogräl imorgon klockan 21.30. Amerikaner vet ganska lite om Sverige och svenskar och även om svenskarna i USA. Men vad vet vi förresten om små och fjärran länder, om Maldiverna till exempel? Vi tror att den här filmen både kan underhålla och informera svenska tittare, även om den i första hand är gjord för en amerikansk tv-publik, vilket förklarar varför det mestadels talas engelska när någon är i bild. Varsågod, ett svenskt smörgåsbord av svenska insatser i USA under 350 år. Britt Bass och Lasse Holmqvist serverar. Och programmet sänds också nu på söndag här i Sverigekanalen. Vore det möjligt att leva utan blixtlås? Alltid och överallt har vi med blixtlås att göra. På gator och torg, på jobbet och där hemma. Skulle vi verkligen kunna leva utan blixtlås idag? En och annan minns nog hur det var innan blixtlåsen kom. Skulle vi kunna leva utan radio idag? Ens i bilen? And doctors say Chinese women who don't smoke are developing lung cancer. They say it's... From the shade into the kitchen, bye-bye. Roll up the shade, turned off the light. Come back into bed, it was a miracle. En del av oss skulle uppenbarligen bli mycket störda om radion plötsligt försvann. Och television då? Kan ni föreställa en värld utan tv? Och en värld utan internationell flygtrafik. Ja, ja. Och en värld helt utan blixtlås. Damn! Oh. Vad tror ni egentligen att alla dessa saker har gemensamt med några andra fenomen som vi normalt brukar betrakta som typiskt amerikanska? Med Xerox-kopiering till exempel. Med plastkassar. Med parkeringsautomater. Jo, allt detta har uppfunnits av svenska immigranter i USA. Och det finns mer. Fingerskivan på telefonen, dialsystemet. Och den automatiska räkneapparaten. Liksom allt det vi tidigare sett och som så drastiskt förändrat hela vår tillvaro. Blixtlåset och ljuskopieringen. Radion och televisionen, plastkassen, parkeringsautomaten, allt är svensk-amerikanska uppfinningar. I'm a Swedish invention myself. My name is Britt Bass and I'm one of the producers of this program. I was born in Sweden but I lived most of my life in the United States, like millions of other Swedish Americans. Between 1850 and 1920, almost a quarter of Sweden's population emigrated to the United States. And today, in the New York City metropolitan area alone, there are 100,000 Swedes. Det som gör USA unikt i världen är att alla kulturer, alla livsstilar, alla filosofier och alla språk i världen lever sida vid sida här. Liksom alla hudfärger och alla existerande religioner och ideologier. Men att göra en dokumentärfilm om det kinesiska inflytandet i USA, eller det brittiska, skulle kanske inte vara så intressant. Eftersom det är så påtagligt överallt. För ögat.
och för örat. By 1664, King Charles II with four frigates, he took over the colony which was known as New Amsterdam, and he changed the name to New York in honor of his brother who was then the Duke of York. Med den här svenska flaggan för ögonen så låt oss för tillfället bortse från det brittiska, det holländska och det kinesiska. Och låt oss istället undersöka vad för slags inflytande ett av världens minsta länder och folk, Sverige och svenskarna, gjort på den amerikanska kontinenten sedan de första svenskarna kom hit för 350 år sedan. Hi, I am the other producer. My name is Lasse Holmqvist. I'm sharing my time between Sweden and America. As regards language, I don't think that the Swedes can compete with the English, while there is only one Swedish word in everyday American language, and that is, no, it's not aquavit. Aquavit is Latin, means the water of life. The word I'm thinking of is smorgasbord. Det här är ett svenskt smörgåsbord, inte överväldigande vad avser antalet rätter, men däremot avseende urval och kvalitet. Det är ju detta svenska smörgåsbord som de moderna salladsbufféerna vuxit fram. Smörgåsbordets historia går 200 år tillbaka, då restaurangerna tyckte det var nödvändigt att bjuda på lite tilltugg till de många olika sorters snapsar man saluförde, ofta ur en kantin som denna, i förstklassig svensk kristall, innehållande 6-7 olika sorters kylda drycker. Man blir förvånad över hur många intressanta associationer ett varierat svenskt smörgåsbord kan ge. Äppelskinka à la Lindberg leder till exempel direkt till Charles Lindberg. Om jag fick leva om mitt liv skulle jag ha valt fåglar istället för flygplan, sa han på äldre dagar. Ändå är det naturligtvis så här vi är vana att minnas honom. Den djärve flygaren som 1927 gjorde den första direktflygningen över Atlanten. Men det hade aldrig funnits någon Charles Lindbergh, flyghjälten. Och det hade heller aldrig funnits någon Charles Lindbergh senior, den amerikanska politikern. Om det inte funnits en farfar som utvandrat från Sverige, August Lindbergh, som han kallades i USA. I Sverige hade han hetat Ola Månsson, en skånsk bonde som 39 år gammal blev en mycket liberal riksdagsman. Verkande för färre handelsrestriktioner och för ökade kvinnliga rättigheter i samhället. Anklagad för att ha brutit mot banklagar och innan hans fall dragits inför rätta, emigrerade han till USA tillsammans med sin andra hustru. Som de flesta svenskar hamnade han i Minnesota. Han slog sig åter på sin modernäring, lantbruket, och bildade en ny familj. Hans äldste son blev advokat och gav sig sedan in i politiken. Innan dess hade familjen skaffat sig ett sommarhus i Little Falls, Minnesota. Och här tillbringade den blivande föraren av Spirit of St. Louis en del av sin uppväxt. Idag är hemmet ett museum och här kan man följa Charles väg från pojke till man. Och dessutom träffa folk som minns honom. 84-year-old Alex Johnson remembers Lindbergh sleeping on this porch even during the winters and the two of them riding logs down the river together in the summer. He calls him a normal kid, but hard to get to know. He had a mind of his own, and very seldom you'd get to the center of it. A deep thinker who found fame and kept friends. Oh, yes, I think about him. Quite often. The first time I saw Charles, I was with my two brothers, and we went down here. I was going to swim in the river. So he come down there, and sure enough, he saw us boys swimming down there. And so he went down there and put the kibosh on all of us, so we had to get off the place. That was the first time I saw him.
Under senare delen av sitt liv återvände Charles Lindbergh till den närhet och kärlek till naturen som han vuxit upp med i Minnesota vid Mississippis stränder. Om jag fått leva om mitt liv skulle jag ha valt fåglar istället för flygplan. Man talar inte mycket idag om denna markanta sinnesförändring hos Lindbergh. Den passar dåligt in i den konventionella bilden av flyghjälten. Hur som helst så kvarstår det faktum att hans flygning till Paris gjorde flygindustrin i USA seriös. Det är i Mellanvästern de flesta svenska immigranter har slagit sig ner. I Chicago startade Carl-Erik Dickman från Dalarna Greyhound-bussbolaget med ett transportsystem som täcker hela den amerikanska kontinenten. Behöver man medikamenter för resan så står Walgreens till tjänst med 500 butiker i 33 stater. En kedja som grundades av Charles Walgreen med svenska föräldrar i Galesburg, Illinois. Och med hjälp av en karta från Andrew Hagström, den svenske kartkungen kallad, låter vi bussen föra oss till en annan världsberömd svensk-amerikan från Mellanvästern, skådespelaren Richard Widmark, som numera bor halva året i Roxbury, Connecticut. I was born in Sunrise, Minnesota, Chisago County, but the only man that I ever met who had ever heard of Sunrise, Minnesota, was Sinclair Lewis. He was brought up around that area. Oh. That was a whole Swedish community. My father was managing a grocery store, the reason we were there at that time. But I left, I am told, at the age of 6 months. Oh. So I haven't been back. No, I see. And we moved to Sioux Falls, South Dakota, where I lived until I was about 8 years old. Then we moved to different towns in Illinois. But all the time in Midwest? I was brought up in the Midwest. Was it your parents or your grandparents who emigrated from Sweden? My grandparents. Actually, my father's real name was Odin, but his mother died in childbirth. He was an Odin, and he was given to some close friends of Mr. Odin, my grandfather, called the Widmarks. Oh. They were old friends from Sweden. Oh. So my father's real name really was Odin, but he was brought up by the Widmarks as a baby, and that's the name. Well, they were both Swedes, so it's okay. Otherwise, it would have been Richard Odin. Yeah. I would have been a Richard Odin. Oh, yes. I feel a close identification with Sweden because of the way I was brought up. The coffee was always on the stove, and the Swedish cookies and whatnot, and especially at Christmas time. I'm full of the lingonberries and the lutefisk and all that stuff. Oh, really? So I have a close alliance with Sweden. I see. Mm-hmm. My father told me that his real father, Mr. Odin, he was known in the area of Hayward, Iowa, as Black Odin. I think he had a bad temper. Mm-hmm. My father told me that he was a friend of Brigham Young. They knew each other at that period. Oh, the, but I'm not sure about that. I don't know. Dad told me that. You mean the Brigham Young from the church in yeah, Salt Lake? Yeah, the Mormon. The Mormons, yes, I see. But that's all I know. So perhaps he was a Mormon immigrant because many, many Mormons immigrated from... It could have been, but I don't know. När vi frågade om andra välkända svensk-amerikaner som starkt påverkat liv och kultur i USA nämnde Richard Widmark omedelbart Carl Sandburg. Och han gav oss också en Sandburg-dikt som färdkost. I was born on the prairie. And the milk of its wheat, the red of its clover, the eyes of its woman, gave me a song and a slogan. O prairie mother, I am one of your boys. I speak of new cities and new people. I tell you the past is a bucket of ashes. I tell you yesterday is a wind gone down, a sun dropped in the west. I tell you, there is nothing in the world, only an ocean of tomorrows.
a sky of tomorrows. I am a brother of the Cornhuskers who say at sundowns, tomorrow is a day. I Galesburg, Illinois, föddes den svensk-amerikanske poeten Carl Sandburg 1878. Som den näst äldste bland sju barn växte han upp i dessa två små rum med ett kök med matplats. Hans far August hade själv byggt huset och dessutom snickrat en del av möblerna. Det är märkligt att en av Amerikas största poeter, alltjämt läst och älskad även bland de unga, växte upp i denna helt svenskspråkiga omgivning. Mamma Klara hade tagit med sig Luthers katekes från Sverige. Och så en bibel på svenska. Hon kunde läsa, men inte pappan. August Sandberg var en intelligent och mycket praktisk man, men nästan analfabet. Han försörjde sig och sin familj som anställd vid järnvägen. När Carl Sandberg sent i livet blev tillfrågad hur han ville bli ihågkommen, vittnade svaret om hans enkla men också trygga bakgrund. I'd rather be known as a man who says, what I need mainly is three things in life, possibly four, to be out of jail, to eat regular, to get what I write printed, and then a little love at home and a little outside. Those four things, and I don't need to be called either poet, historian, biographer, guitar player, folk singer, minnesinger, and novelist. Chatting with my messmates, passing time away, lying in the shadows underneath the tree. Goodness, how delicious, eating goober peas. Eating goober peas. Goodness, how delicious, eating goober peas. Ja, han var också en folksångare, men framförallt poet. När Ed Murrow, CBS, en gång frågade honom hur han skrev på sin gamla skrivmaskin, blev svaret så här enkelt. Simple, easy. You just sit up to the typewriter and you put down one word after another. If you try to put down two or three words, you're sunk. And they take that as very valuable advice. I sex band skrev också Carl Sandburg den största och bästa biografi som någonsin gjorts om en amerikansk president. Varför ägnar han alla dessa år åt Abraham Lincoln, också han en son av Illinois? Åter ur Ed Murrow-intervjun. Because he was such good company and have sort of lived with him off and on for 40 years and more. He still has laughter and tears that are good for a fellow. He was also the first humorist to occupy the White House. The first man of humor. He was preeminently a laughing man. And he used to say that a good story was medicine. En plats att komma till och minnas. Sandbergs egna ord på sin gravsten i trädgården bakom barndomshemmet. 89 år gammal blev han. Han dog 1967. Hela livet höll han kontakt med Sverige och det svenska språket. Och på besök i Sverige träffade han både kungen och statsministern. But it's a long, long while from May to December, and the days grow short when you reach September. And I have lost one too, and I walk a little lame, and I haven't got time for the wedding game.
and the day turned to gold, and the day grew few. September, November, and these few golden days I spend with you. These precious days I'll spend with you. Carl Sandburg tillbringade alltså första delen av sitt liv i en liten stad på prärien och den senare delen i North Carolina. Däremellan vistades han ofta och gärna i Chicago, där en stadsdel nära centrum är uppkallad efter honom. The Carl Sandburg Village. Sin favorit bland stora städer har han också hedrat med en ofta citerad dikt. Hog Butcher of the World, Toolmaker, Stacker of Wheat, Player with Railroads and the Nation's Freight Handler, Stormy, Husky, Brawling, City of the Big Shoulders, Fierce as a Dog with Tongue Laughing for Action, Cunning as a Savage, Pitted Against the Wilderness, Bareheaded, Shoveling. Planning, wrecking, building, breaking, rebuilding. Under the smoke, dust all over his mouth, laughing with white teeth. Långt före Carl Sandburg hade svenskar satt sina bomärken i The City of the Big Shoulders. Efter en våldsam brand 1871 byggde svenska arkitekter och byggmästare upp en tredjedel av stan. Det har sagts att på 20-talet fanns det fler hus byggda av svenskar i Chicago än i Stockholm. I skuggan av vår tids skyskrapor finns många av dessa kvar. Till exempel ett av de mest välkända husen i Chicago, The Wrigley Building. Andrew Lanquist hette byggmästaren. Och hans gammalmodiga torta står där fortfarande mitt bland alla moderna strömlinjeformade bakverk. Och det finns fortfarande svenska byggmästare i Chicago. Då och då kan en del av dem ses åka skidor mitt inne i stans centrum. Eller i de berömda parkerna i Chicago, i Lincoln eller Unionparken. Båda skapade av Sven Nelson och Olof Benson som kom hit från Sverige redan 1852. Faktum är att dessa svenskar här med byggmästare Sven Flodström i spetsen, de tränar för Vasaloppet hemma i Sverige. Detta lopp över 9 mil med 12 000 deltagare. Den nu passerad av 1000 löpare och där är han igång. Hade han 117 i startnummer? Den här Chicago-gruppen började åka Vasaloppet därför att de behövde pengar till ett nytt svensk hus och museum i Andersonville, det traditionella svenskkvarteren i Chicago. För att få råd att köpa denna trevåningsbyggnad och för att kunna renovera den ordentligt så satsade många av Chicagos 300 000 svenskar pengar på de 20 skidåkarna. Det gick till så här att man satte $20 för var och en av åkarna för varje engelsk mil de höll sig kvar i loppet. På 2 år gav detta cirka $100,000. Det svenska Vasaloppets historia går tillbaka till 1500-talet till Gustav Eriksson som innan han blev kung var så trött på sina landsmän att han försökte emigrera till Norge på skidor. Just innan han nådde fram till gränsen körde hans vänner ifatt honom, övertalade honom att återvända
och gjorde honom till kung Gustav Vasa år 1528. Den sträcka som Gustav Vasa åkte är identisk med den man åker idag. Även Sveriges nuvarande kung Carl Gustav har flera gånger deltagit i det här loppet. Men den svenska kungen har naturligtvis också allvarligare uppdrag. Ett av dem är att varje år överräcka Nobelpriserna. Här till de båda texanska medicinprofessorerna Michael Brown och Joseph Goldstein. I medicin och i naturvetenskaperna har USA dominerat Nobelprisen de senaste 25 åren. Under den tiden har också litteraturpriset gått till ett antal amerikaner. Den svenska Lucia-traditionen som bjuder på ljus och glädje när den nordiska vinternatten är som längst är ett inslag i Nobelfirandet som värmer gästerna från jordens alla hörn. Ingen har blivit mer överraskad av Lucia än Saul Bellow från Chicago, som fick litteraturpriset 1976. All these beautiful maidens entered the room with candles lighted, singing loudly, and behind them came the whole press into my room. They just woke you up. And I don't wear pajamas, so it was a hurry up job to cover myself. Låt oss skynda tillbaka till vår svenska restaurang och vårt smörgåsbord, vars verkliga specialitet är havets frukter, laxen, räkorna, matjesfiléerna. Varför man på denna plats kallar dessa för herring monitor är inte svårt att förstå när man jämför formen på dem med John Ericssons monitor. John Ericsson, vars pansarkryssare monitor besegrade Merrimack i inbördeskriget. Sverige hade tidigt, liksom Tyskland, en mycket hög standard på sin ingenjörsvetenskap. Och John Ericsson var en av dessa ingenjörer som utvandrade till USA. John Ericssons monitor byggdes på Brooklyn-sidan av East River i New York. Precis mitt emot den plats där FNs högkvarter ligger idag. På andra sidan FN-huset blir man påminn om två andra svenskar. FNs generalsekreterare Dag Hammarskjöld och Raoul Wallenberg, den svenska diplomaten som var verksam i Ungern under andra världskriget. Två svenskar som levde för fred och frihet och kanske också dog för sina mål. Men låt oss ta upp tråden med den svenska ingenjörstraditionen i USA. Vilket uppslagsverk man än väljer så får man veta att de första tv-sändningarna i världen ägde rum i Skottland 1926. Samtidigt, i detta hus i Schenectady i delstaten New York, genomförde emellertid den svenska ingenjören Ernst Alexandersson överföring av bilder från rum till rum, möjliga att se i detta lilla titthål. En gång vid ett möte i vardagsrummet presenterade Alexandersson en icke närvarande person som i den lilla tv-rutan hälsade sina vänner från en annan del av stan. Någon i gruppen trodde inte på vad han såg och gick fram för att undersöka om inte mannen satt gömd i möbeln. I en radiointervju från 1942 berättade Alexandersson om andra kollegers tvivel. Why do you waste your time on such foolish dreams, Rice, said another executive, when you have so many more important duties. Familjen Alexandersson blev världens första regelbundna tv-publik. Två av döttrarna minns. I can remember when daddy was first inventing the television and they were doing it in our house, experimenting with it. And there was a wheel that would go around with a lot of little holes in it. So the men, I guess the people at the GE didn't think this thing would ever work. So daddy had to experiment at home with it. Yeah. And then they found that it did work. So. Yeah. Did you believe it? I don't think anyone really believed it, but I suppose we did in a way, don't you? And we yeah. thought, mm-hmm. yeah. you know, anything's possible. Ernst Alexanderssons arbete möjliggjorde världens första tv-teater 1928, Somerset Maugham's The Queen's Message.
nyheten fick ett kolossalt gensvar från tv-pionjärer i de östra och mellersta delarna av USA. Och första sidorna i tidningarna uppmärksammade denna aktivitet från WRGB. En tv-station som just 1988 firar sitt 60-årsjubileum, celebrerande uppfinnaren Ernst Alexandersson från Sverige. På Proktorsteatern hade denne två år senare en offentlig visning av television. Och redan nu använde han en jätteduk, vilket just här var nödvändigt eftersom denna gamla vaudevillteater som alltjämt är i fullt bruk rymmer 2700 personer. Och nu spreds nyheten om Alexanderssons tv-experiment över hela USA. Men låt oss blicka bakåt ett tag till 1924, då denne svensk var den första som lyckats med en trådlös överföring av ett radiobrev från Amerika till Europa. Ett rörande brev till pappan i Sverige, som var professor i latin och grekiska vid Lunds universitet. Kära pappa, det är mig ett stort nöje att kunna skicka mitt första radiobrev till dig. Det får avståndet mellan oss att krympa. Allt står bra till med familjen. Mycken kärlek från oss alla. Ernst. Väl utbildad i Lund, Stockholm och i Tyskland hade Ernst Alexandersson kommit till USA 1901. Vi återvänder till den 45 år gamla radiointervjun. It was a shock to my family when I announced that I was going to the United States. And my mother was embarrassed explaining to her friends that I wanted to adventure a little before settling down. My father was well-to-do and quite able to give me a good start in life. Then what did you expect to find in America which was lacking in your own country? The enthusiasm and vitality of life in this great democracy. It is this which we called opportunity, an excitement over invention and experiment, an encouragement for ability, which more than anything else accounts for America's astonishing progress. My father felt this when I talked with him about my work here. He said, "Frankly, I'm glad that you remain in America, my son." That was in 1906. I Tyskland hade Alexandersson hört talas om den karismatiska uppfinnaren Charles Steinmetz på General Electric. Den första han skulle få träffa i Amerika var emellertid Thomas Alva Edison. Det arbete Edison hade att erbjuda tilltalade honom dock inte. Hos den originelle Steinmetz, som alltid rökte cigarr och ofta var klädd i baddräkt på arbetet, fick svensken däremot de bästa förutsättningar. Även om han kände sig obetydlig vid det första mötet. Alexanderssons första stora uppfinning blev hans allra största. Den högfrekventa generatorn. Med den skapades världshistoria. Året var 1906. Many Americans know that your name was listed on the Wall of Fame at the recent World's Fair. Among those foreign-born citizens who have made notable contributions to American democracy. We'd like to hear some more about these contributions. Professor Reginald Fessenden, he visioned a 100,000 cycle alternator, and that those in use then generated only 60 cycles. I offered to try to build a model, with the result that 2 years later, in 1906, a little group gathered in the Fessenden home on Christmas Eve were able to broadcast the musical program to ships at sea, the first radio broadcast in history. Instead of the usual dots and dashes of the Morse code, a human voice came from the headphones on those ships. Someone speaking, then a woman singing. I am proud to say that my work went into the radio station that, on October 20, 1918, carried President Wilson's ultimatum direct to now on Germany after the First World War. Ett år efter krigets slut bildades RCA, ur vilket NBC skulle växa fram. Alexandersson blev RCAs första cheftekniker. Och tillfället fick han uppge sin hobby segling och istället börja pendla mellan Schenectady och New York. Han behöll kontakten med sitt hemland. Här ses han med Gustav V år 1925. Men det var i USA som hans talang möjliggjorde denna unika annons. Genom sin fasta anställning på General Electric fick han dock bara ut $1 per uppfinning.
Redan på 1940-talet utförde Alexandersson framgångsrika experiment med färg-tv. Och på flygets område kom han att betyda mycket när det gäller höjdmätning och radarns utveckling. Ett tekniskt geni som Alexandersson måste ha varit till stor hjälp i hemmet. My mother and I were... Well, she decided to have a little lunch and have some ladies in because he had the beautiful 3-inch TV set. And the only program, of course, was someone eating a sandwich down at GE. And when she turned it on, nothing happened. And so then a taxi drove up and my father got out and the lady said, oh, there comes the expert. And it turned out that he thought an expert should arrive. And then we suddenly realized that the set wasn't plugged in, but Daddy would never have thought of that. Oh. One time my mother gave him a bunch of Christmas cards to mail. He put them on the seat of the car, and 3 months later he found them, so he mailed them. In July. He never wore the right suit to work. Mama would call, and he would have the jacket of one suit and the pants of another, and she'd try to get the neighbors to stop him, and they couldn't stop him because he'd just say good morning and go right on because he never recognized anyone. He never recognized? No. Once he bumped into a telegraph pole, and he just said good morning and went right on. He never worked late, and he never worked in the evenings. He was very kind-hearted, and very philosophical. We always felt he had the old world philosophy of life, which was nice with the family. Can you add it? Well, he was a very gentle, humorous person. Very nice to have for a father, wouldn't you say? Yes, he was. Detta var berättelsen om Ernst Alexandersson som vid sin död 1975, 97 år gammal, hade patent på mer än 350 uppfinningar. En svensk amerikan som starkt bidragit till det nya media som förminskat avstånden mellan människorna och som nu gör det möjligt för oss att snabbt förflytta oss från det hemtrevliga Schenectady till vårt smörgåsbord på en modern restaurang i det bullriga New York. Och nu är det dags för delikatesserna som finns samlade kring något som faktiskt liknar en scen, eller hur? Birgit Nilsson lämnade aldrig Sverige för gott för USA. Lika lite som Jussi Björling, Nikolaj Gedda, Elisabeth Söderström. Men det har ändå i hög grad bidragit till amerikansk kultur och underhållning. Ett annat sådant svenskt bidrag hittade vi i Lloyds bar i Kewaunee, Illinois. Med mahognyväggar och tak av nickel. Här fann vi en skapelse av Justus P. Sjöberg från Göteborg och Chicago. Det självspelande pianot. För små orter som aldrig besökts av stora stjärnor, som dessa svenskfödda till exempel. Eller av stjärnor som dessa, andra generationens svenskättlingar. Actually, from the time I was a little kid of 3 years old, I was crazy about movies. I had a little Scotch grandmother who was mad about movies, and she started taking me to the movies at age 3. Oh. So I loved them. And yeah. Inside myself, I would never even admit it to myself, I always wanted to be in the movies. Oh. That was an underlying wish. Okay. And it came true. Yeah. För sådana platser i Mellanvästern och på andra håll som stjärnorna aldrig kom till var det självspelande pianot en trivsam ersättning. Svensken Justus P. Seberg bör därför bli förlåten för att han också uppfunnit en sak som vållat desto större förargelse världen runt. Parkeringsautomaten. När det gäller svensk film i USA, så nog fanns det på smörgåsbordet här, vi såg dem nyss, Smultronen, Wild Strawberries på engelska.
Jo, där har vi smultronstället. Har du sett dig i spegeln, Isak? Inte det? Då ska jag visa dig hur du ser ut. Du är en gammal ängslig gubbe som snart ska dö. Men jag har hela livet framför mig. Titta, nu blev du sårad i alla fall. Nej, jag blev inte sårad. Jo, du blev sårad. Därför att du inte tål. Hur kommer det sig egentligen att svensk film varit så framgångsrik i utlandet ända från 10- och 20-talen och fram till idag, inte minst i USA? Vi har väl så mycket drömmar, vi hinner väl, där det är så mörkt så lång tid av året och så är det ljust en kort tid av året. Vi har så mycket längtan och så mycket drömmar och drömmar passar ju väldigt bra när det gäller det. Och jag menar, en stor del av vårt landskap, jag menar det var som min vän Sven Nyqvist sa, jag, när vi kom över till Fårögång så han, ja här kan man ställa ifrån sig kameran var som helst, det blir en stilig kamera istället man än gör. Men det kan inte vara så enkelt. Nej, det tror inte jag heller. Det tror inte jag heller, utan jag tror att det är väldigt mycket därför att jag tror att det är väldigt mycket i det här med drömmarna. Ja, säkert hos Viktor. Mm. Lidelser, drömmar, passioner. Jag är son till en sagoprofessor. Och jag har fått mina drömmar antagligen till stor del därifrån. Så jag tror att Ingmar har rätt. Ja, men om man tittar på din film, den här Vid vägen, som du håller nu, som du har gjort din första film. Herman Bang. Ja, just det, på, som du har gått och drömt om i alla år. Ja, men den, om det är någonting som bejakar det jag säger så är det ju det alltså. För den är ju verkligen fylld av drömmar och skymning och dagrar och passioner som inte blir uttalade. Ja, men där kan ju Tjechov gå hem och lägga sig. Har svenskar alltid varit framgångsrika i USA? Inte alls. Ska man vara riktigt ärlig så hade ganska många som i vårt sekel passerat Ellis Island haft det bättre idag om de stannat kvar i Sverige. Och i allmänhet har svenska amerikanerna aldrig varit så märkbara som till exempel italienare och greker i Amerika. Aldrig så politiskt starka som irländarna. Och aldrig så rika som tyskarna. Svensken här borta har betraktats som arbetsam och ärlig, men inte särskilt genial. Och ytterst få svenskar har blivit i amerikansk mening riktigt rika. Svensken har vidare varit nykter och ordentlig, men inte vidare humoristisk. När det gäller detta att svenskar inte blir rika i Amerika ska vi bjuda på ett undantag. Curtis Carlson, som 1986 fick mottaga Ellis Island-medaljen tillsammans med några andra framstående amerikaner av olika etnisk bakgrund. Muhammad Ali, Victor Borge, Martin Luther Kings änka Coretta. Samt en annan svensk ättling, Nobelpristagaren Glenn T. Seaborg, här tillsammans med Carlson. Curtis far kom som liten pojke till Minnesota, i den triangeln mellan Mississippi och Missouri, där immigranterna fick gratis jord av staten. Jakob Fahlström hade varit den allra första svensken i Minnesota. Stockholmspojken som gift sig med dottern till en indianhövding. Deras farm finns kvar utanför Minneapolis. Liksom familjegraven. Och kommunen heter Afton. Varje gång Fahlström lämnade hemmet på morgonen så sa han: jag kommer tillbaka i afton. Curtis Carlsons far lämnade snart farmlandet, gifte sig i Minneapolis och startade en livsmedelshandel där Kurt fick hjälpa till från mycket unga år. Curtis tog en akademisk handelsexamen, började som tvålförsäljare 1937, men kom snart på idén med The Golden Stamp. Man får en rabattkupong vid ett inköp. För dessa kuponger kan man senare köpa mera. Detta banade väg till de stora affärerna. Och i början av 1980-talet var Curtis Carlson en av Amerikas rikaste personer. Han var värd 600 miljoner dollar.
och basade för alla sina 101 företag. Där det kändaste var en internationell hotellkedja. Thank God It's Friday-restaurangerna. En kedja familjerestauranger. Och en resebyråverksamhet. Högkvarteret har hela tiden legat i Minneapolis, i hjärtat av det svenska Amerika. Men själv reser Curtis Karlsson till Sverige flera gånger om året, bland annat för att hälsa på släkten i faderns hemort Åseda i Småland. Och då kan det hända att landshövdingen i Växjö överraskar familjen Karlsson med blåsorkester på torget, inte långt från emigrantinstitutet, där man kan forska vidare i släktens öden. Under förberedelserna för New Sweden året 88 mötte också Arlene och Curtis Karlsson kungen och drottningen på slottet i Stockholm och önskade dem välkomna till USA. Curtis Karlsson köper inte karameller för sina pengar. Han låter dem arbeta i sina företag med 40 000 anställda. Han är också en flitig donator. Några och 70 år gammal gav han 1987 åt sitt universitet den största summa pengar som en privat person någonsin donerat till ett statligt universitet i USA. Cirka 150 miljoner svenska kronor. I couldn't have had any more enjoyment than giving them that money. I went over here for $45 a year. It cost me to go to school here back in the 30s, depression years. And so I owe them something. And I'm glad I got that taken care of before I'm gone. Secondly, I met my wife over here, so that's worth it alone. En gång om året har Karlssons bröder och systrar en familjeträff. 1987 vid Konania kyrkan, ett ekumeniskt konferenscentrum donerat av familjen. What do you think you brought with you from Sweden that has served you in this country? I think the best thing I brought with me is some Viking restless jeans that keep me going all the time. In gratitude for your significant gifts to Konania Retreat Center and to the people of Hennepin Avenue United Methodist Church, your numerous gifts of love, concern, and generous support have provided for thousands of persons an opportunity to deepen their Christian experience. Tillbaka vid smörgåsbordet finner vi en symbol för en betydligt tidigare svensk-amerikansk filantrop. Det här är nämligen Jenny Lind-tårtan. Jenny Lind gjorde inte bara stor konstnärlig succé under sina två år i USA på 1850-talet. Hon tjänade också en gedigen förmögenhet. Ingen har senare kommit upp i närheten av hennes gager. Hon skänkte då pengar till den svensk-amerikanska Augustana-synoden så att man kunde bygga denna kyrka i Andover, Illinois. Avsikten var att den skulle bli ett centrum för all svensk lutherdom i Amerika och dessutom en uppsamlingsplats för de som efterhand lämnade den närbelägna svenska religiösa bosättningen Bishop Hill. Till Bishop Hill hade den första svenska massutvandringen gått på 1840-talet, den allra första. Här bildade man ett väl organiserat religiöst kollektivt jordbruk som emellertid delvis föll samman när ledaren Erik Jansson mördades. Det är tack vare Olof Krantz som man vet så mycket om Bishop Hill. Han målade verksamheter, han målade människor och byggnader. Bishop Hill, engelska för Biskopskulla, är den bäst bevarade svenska bosättningen i hela Amerika. Speciellt givande att besöka under festivaldagar då gamla levnadssätt växt till liv. Frukten och vinet på smörgåsbordet ska slutligen föra oss till Kalifornien och till en lika bortglömd som enastående svensk-amerikan. ...1906 hade August Strindberg tänkt åka till Amerika, inspirerad av sin vän sedan många år Gustavus Eisen, en då välkänd vetenskapsman i Kalifornien. Jag ska skriva en bok om ditt nya hemland, sa Strindberg. Strindberg hade känt Eisen sedan skoltiden.
Eisen hade lärt honom att måla i olja, hade gjort honom bekant med Darwin och till och med understött honom ekonomiskt. Strindberg i sin tur hade porträtterat Eisen i en av sina första samlingar. Nu, 1906, när Gustavus Eisen besökte sitt hemland, påverkades emellertid ofta August Strindberg av starka demoner. Och en dag hade han sett en sönderriven affisch med texten "Res inte!" Men den egentliga texten, sa Eisen, är ju "Res inte förrän du köpt en väska hos Bengtssons." Det gör detsamma, sa Strindberg. Budskapet om att jag inte bör resa nu var alldeles entydigt. Han stannade i Sverige och dog 6 år senare. Gustavus Eisen skulle överleva honom i 30 år. Eisen hade kommit till Kalifornien på 1870-talet och börjat på broderns kända vingård i Fresno. Genom kombinationen av praktiskt arbete och vetenskapliga undersökningar utvecklade Gustav Eisen en druvsort speciellt lämpad för russin. Han introducerade avokados i Kalifornien och hemförde från Afrika en ny sorts fikon, smyrnafikon. Redan 1906 hade han producerat 30 vetenskapliga böcker och hundratals artiklar. Dessutom gett namn åt 2 nya familjer dagmaskar samt uppfunnit ett mikroskop för ultraviolett ljus. I den bördiga dalen väster om Sierra Nevadas berg odlar bönderna russin på samma sätt som på Eisens tid. Druvorna måste skördas vid en alldeles speciell tidpunkt, mellan höstvärmen och den begynnande regnperioden. Det läggs på papper på marken för att soltorka. En fjärdedel av jordens russin kommer härifrån. Till Kingsburg, 2 mil söder om Eisens vingård, kom på 1880-talet en stor grupp svenska immigranter. De tog mycket aktiv del i utvecklingen av russin- och fruktindustrin och gjorde platsen mycket svensk. Den svensk-amerikanske borgmästaren Gordon Satterberg, här i Lappmössa, arbetar ännu i 80-årsåldern som apotekare och håller dessutom liv i en utbredd svensk vana, globetrotting. Från varje land han besöker tar han med sig en typisk huvudbonad hem. English, the Yugoslav, and the Irish, and the Mexican, and the Mandarin Chinese, Chinese coolie, and the Kingsburg Viking. Naturligtvis finns det ett smörgåsbord även i Kingsburg. Och på långt håll kan man se var stan ligger i dalen. Vattentornet har formen av en svensk kaffepetter. Bröderna Eisens arbete för 100 år sedan betyder fortfarande mycket för den moderna kaliforniska vin- och fruktindustrin. Men vad Gustavus Eisen allra mest bör bli ihågkommen för är att han räddade skogarna av jätteträd i Sierra Nevada-bergen, öster om Fresno och Kingsburg. Idag tar man sig hit upp på en timma med bil för att bekanta sig med dessa naturens under, 3000 år gamla. På 1870-talet tog en trip för Gustavus Eisen 7-10 dagar. I början fanns nästan inga vägar alls, inga bostäder, inga människor. Vilda djur attackerade ofta äventyrarnas nattläger. På 12 år gjorde Eisen 33 utflykter upp i jätteträdens berg på 1500-2000 meters höjd. Vädret skiftar snabbt här, från solsken till dimma, och tidigt på hösten förvandlas regn till snö. Gustavus Eisen älskade dessa jätteträd. 100 meter höga, 30-40 meter i omkrets. Han avskydde tanken på att de skulle bli ett offer för den växande träindustrin. Han förstod att förstörelsen inte kunde fortsätta. I 15 år kämpade han
många gånger hotad till livet. När slutligen år 1890 Sequoia nationalpark tillkom betraktade Eisen detta som den största lyckan i sitt liv. Vi kan bara gissa oss till vad för slags litteratur August Strindberg skulle ha skrivit i denna del av världen. Men vad vi vet är att när Gustavus Eisen dog på 1940-talet, 97 år gammal, så blev han begraven i dessa berg. Det hände vid en ceremoni i juli 1949, då också en dubbel bergstopp på 3600 meter blev uppkallad efter honom, Mount Eisen. Fast den nästan helt glömd, både i Sverige och i Kalifornien, är Gustavus Eisen den första verkliga miljökämpen i USA. En av de mest betydande svenskar som någonsin levat i detta land. En annan bortglömd svensk har ni sett i baren då och då, in till vårt smörgåsbord. Jonas Bronk från Sävsjö, som grundade stadsdelen Bronx i New York 1639. Som revansch för att inte bli ihågkommen går han nu ständigt igen i svensk-amerikanska sammanhang, 388 år gammal. I could leave you a little more if I could hear you speak Swedish. Oh, it's been quite a while, but jag kan tala en lite svenska. Och when you don't speak it too often, you lose touch. But I can teach you a few words in Swedish if you'd like to hear. Please. Smorgasbord, you've probably heard that quite a bit. Sure. It's very American almost. And another word I'd like to teach you is when you salute one another, you say, skål. So let us skål to the Bronx. Skål. Ledsen herr Bronk, men vi beger oss nu istället till Wilmington, Delaware, där de första svenskarna och finländarna steg i land år 1638. Platsen är idag märkt av en Carl Milles staty. Den svenska kyrkan i Wilmington är den äldsta lutherska kyrkan ännu i bruk i hela USA. Och inte så värst långt från denna plats fann vi en originaltimmerstuga, en log cabin som det heter i Amerika, som uppförts enligt de principer som folk från Europas Norden tog med sig till Amerika för 350 år sedan. Här som på många andra håll i landet ska detta minne nu firas, som man för 50 år sedan firade de 300 åren. Det var då president Roosevelt avslöjade att han själv hade svenska anor, vilket uppenbarligen gjorde prins Bertil glad. När allt kommer omkring så är kanske alla amerikaner egentligen svenskar. Så varsågoda och hälsa på oss i Sverige. Vi har enormt mycket natur och få människor. Här är en av dem, om ni kan se den där lilla ljusa pricken i mitten. Här och var hittar ni ett hus eller en gård, en by eller en stad, om det är det ni är ute efter. Men om ni nu tycker illa om att resa så stanna där ni är, för ni kommer ändå att få träffa svenskättlingar. Det finns 10 miljoner i USA. Och ni kommer att höra dem alla. Danny Kaye sa ofta, svenskarna har ett av världens minsta språk. Men man kan höra dem tydligt, för de talar nästan mest med konsonanter. Det är jag skulle fråga dig. Du ger inte lektioner hemma, va? Du gör det? Ja, det var trevligt. We are in America. We have to speak English. Right. Thank you for listening. I'm Britt Bass, producer. And thank you for viewing. I'm Lasse Holmqvist, producer.